Nu ska vi fokusera på de politiska ungdomsförbunden och då handlar det om MUF och SSU. Vi har med oss Rasmus Törnblom, ordförande i MUF. Tack så och mycket. Även Elinor Eriksson, ordförande i SSU. Först Rasmus, vad har hänt? Du kommer hit lite stapplandes. Ja, jag har brutit min fot. Ibland så är det farligt att vara ute i naturen. Jag hoppade säck på midsommarafton och bröt foten. Har det gått lugnare till under den här veckan? Ja, det har det. Men det har varit ganska intensivt. Kullerstenen i Visby är ganska jobbig med kryckor. Mm. Vad tycker ni har varit intressantast under veckan än så länge? Då måste jag ju få nämna att jag blev vinnare i robotmatchen som var den stora fighten där olika företag hade gjort robotar åt oss ungdomsförbund. Permobil hade gjort mitt och Julia, the welfare princess som min robot hette, spöade skiten ur din robot, Rasmus. Om man ska prata om det politiska i Almedalsveckan och inte bara om den här robotmatchen så har det varit... Nej, för det är som sagt mycket spex är det, men viktiga sakfrågor måste jag fråga. Så vi har haft en hel del bra debatter om både jobb och migration och öppenhet, vilket jag tycker är väldigt viktiga frågor just nu. Mm. Och vilken är den allra viktigaste frågan skulle du vilja säga? Det skulle jag säga handlar om jobben för min ungdomsgeneration och för människor som kommer till Sverige senare i livet. Vi ser ju ett nytt utanförskap växa fram nu som... framförallt drabbar oss som är unga och de som kommer till Sverige senare i livet. Det är svårt att kunna bli självständig, flytta hemifrån om man är ung, kunna etablera sig i Sverige med egen bostad och eget jobb, kunna få en egen inkomst och uppfylla vardagsdrömmar. Det här måste vara Sveriges största utmaning och därför blir jobben den viktigaste frågan. Anna Kinberg Batra har ju lanserat nu ett första jobbet avdrag. Vad säger du om det? Det är en väldigt bra satsning. Jag tror det är en väldigt bra början på att kunna på allvar trycka tillbaka det utanförskap som växer fram där. Där alldeles för många unga inte kan uppfylla sina framtidsdrömmar, men också där människor som kommer till Sverige senare i livet inte heller kan göra det. Då krävs det en politik som fokuserar på att underlätta för första jobbet, sänka trösklarna, kunna göra det mer enklare att anställa unga, till exempel sänka kostnaderna för att anställa, men också modernisera och våga prata om hur man kan modernisera arbetsmarknadslagstiftningen. Elinor, vad är ditt recept? Arbetslösheten är ju den största utmaningen, där håller jag verkligen med Rasmus. Jag skulle också vilja lägga in ojämlikheten som ett hinder för utvecklingen av Sverige. När klyftorna mellan människor biter sig fast eller ökar, då är det också ett hinder för tillväxt. Så jag tror att vi måste minska skillnaderna både mellan män och kvinnor, mellan människor som har kommit senare i livet och folk som är här. Och också nu när vi ser att utbildningen också skapar skillnader mellan människor, så är det så oerhört viktigt att göra den bättre för alla. Mm, och få just fler unga i jobb, det måste vara en viktig fråga för ditt ungdomsförbund. Ja, det är det. Vi har ju drivit igenom den 90-dagars garanti som nu regeringen håller på att implementera. Det vi har sagt att ingen ung ska gå utan jobb längre än 90 dagar. Inom den tiden så ska man ha erbjudits ett jobb, en praktikplats eller en utbildning då. Mm. En annan viktig fråga är ju integration. Vi ser ju flyktingkatastroferna på Medelhavet. Allt fler söker sig till Sverige för att få hjälp. Hur många ska vi släppa in i det här landet? Så många som har asylskäl. Jag tycker att det är viktigt att de människor som kommer till Sverige och söker asyl här också får stanna här, kan beviljas ett permanent uppehållstillstånd och i Sverige kan mötas av förväntningar om att vara med och delta i sin egen integration. Då tror jag att det svenska samhället måste bli bättre på att dels möta människor med tydligare krav och tydligare förväntningar, men också att politiken har ett väldigt stort ansvar i att modernisera arbetsmarknadslagstiftningen, underlätta för fler första jobb att kunna skapas. Det krävs ganska mycket, men integrationen handlar framförallt om jobben och möjligheten att kunna få ett första jobb. Mm, och Anna Kinberg Batra har ju varit väldigt tydlig med att man ändå vill skärpa reglerna för de som kommer hit för att snabbt få fler i jobb, och man pratar också om tillfälliga uppehållstillstånd. Där håller inte ni med? Nej, jag tror att permanent uppehållstillstånd är mycket bättre, för då kan man säga till människor som kommer hit och beviljas uppehållstillstånd: välkommen hit, välkommen hem. Ta nu ett eget ansvar för din integration. Till en person som bara är här på nåder och kan tänka att skicka hem, så tror jag det blir mycket svårare. Men är det en tydlig spricka här, kan man säga det, mellan er som ungdomsförbund och moderpartiet? Nej, men vi tycker olika och vi har ju kongress i höst, och då hoppas jag att jag får gehör för vad jag tycker. Mm. Men Anna har sin roll och jag har min roll. Mm. Vad säger du, Elinor, om flyktingpolitiken? Jag tycker det är självklart att vi ska ha permanent uppehållstillstånd. Jag tycker också att Sverige ska stå upp som den starka rösten för internationell solidaritet som vi har gjort tidigare när vi har haft kriser i världen, att vi är en stark röst. Jag skulle vilja komplettera det Rasmus säger med att också validering av utbildning som man redan har när man kommer hit är viktig. Nu har regeringen tagit fram det som man kallar snabbspår för att få människor med utbildningar i jobb. Vi vet att byggbranschen saknar folk, sjukvården saknar folk, och det kommer hit folk med utbildning. Men då måste det gå snabbt att lära sig språket, att lära sig vad som gäller på vår arbetsmarknad och att snabbt då hamna i jobb. Men är det tydligare krav på någon som kommer hit att man efter en viss tid faktiskt måste komma i arbete? Är det den typen av krav man ska kunna ställa?
när de här, den här typen av satsningen, det handlar ju om att få det man inte har, som till exempel är språket då. Jag skulle inte säga att det handlar om högre krav på dem än några andra, utan vi har ju alla både rättigheter och plikter för att hitta jobb. Men Rasmus tar ju väldigt mycket upp och betonar det egna ansvaret för en framgångsrik integration. Jag säger inte att det inte finns, men jag tror också att samhället måste ta ett stort ansvar, för idag när till exempel Migrationsverket har problem att hitta bra och tillräckliga boenden för folk, så hjälper ju samhället till att skapa strukturella hinder och segregation. Där måste även politiken gå in och hjälpa till för att människor ska lyckas med integrationen bättre. Mm. Stefan Löfven har ju redan hållit sitt tal i Almedalen. Hur tycker du att han har lyckats som partiledare under den tid han har haft makten? Som partiledare så tycker jag att Stefan är väldigt skicklig och väldigt enande för vårt parti på många sätt. Som statsminister, som jag är hans andra roll, så har det ju varit både tufft och haft vissa framgångar också. Men jag tror att man skulle ljuga om man säger att allt har varit en dans på rosor. Men vad kan han bli bättre på då? Jag tycker som ungdomsförbundets representant att han ska våga lite mer. Vi har ett komplext politiskt läge som han har agerat utifrån. Men jag tror att det är farligt om man blir lite ängslig. Jag skulle önska att vår regering vågar vara lite mer social, lite mer reformistiska och inte hamna snabbt i ett förvaltande som jag vet att vissa socialdemokrater har en förkärlek för. Lite mer sossiga, vad menar du då? Ja, men lite mer sossiga så menar jag att faktiskt säga nu gör vi det här fast alla inte tycker att det är en bra idé. Nu går vi fram med det här förslaget och så får vi se om det går att driva igenom. Inte hålla på och ängsla och backa och vara försiktig. Samtidigt så minskar ju förtroendet för Löfven i senaste Novusmätningen. Är det ett problem att han ibland upplevs som lite stiff, tråkig, man vet inte riktigt vad man har honom. Det är det som man ofta får höra om honom. Men jag tror att förtroendet har sjunkit för att man inte tycker att regeringen har levererat tillräckligt. Och det är ju inte så konstigt när vi inte har haft budgeten på plats och våran ekonomi på plats. Det är ju först nu som våra förslag har gått igenom och det är nu vi driver igenom våran politik. Jag ser det som att folk har höga förväntningar på en ny regering. Och om man då inte ser det i praktiken, då är det klart att man inte tycker att det räcker. Jag tror att nu när vi får våran politik på plats, då kommer opinionen också att vända. Även Anna Kinberg Batra får ibland kritik för att hon är lite blek och lite osynlig. Håller du med? Jag tycker Anna är inte alls så blek, men däremot så är Anna en väldigt ansvarsfull politiker som det känns som att hon tar ett väldigt liksom, hon tar där med den ansvarstyngda uppgiften verkligen på allvar. Och det kan nog uppfattas som lite stelt och tråkigt, men å andra sidan både Borg och Fredrik Reinfeldt var väl kanske inte de liksom mest krämkäcka gossarna, även om de var väldigt duktiga politiker. Men jag har väldigt stora förväntningar på Annas tal ikväll. Det känns nu med de utspel som kommer från Moderaterna idag och som har kommit under den här veckan, så finns det väldigt goda förutsättningar, tror jag, för att sätta en tydlig problembild kring det nya utanförskapet och också faktiskt börja besvara hur man ska kunna låta människor som kommer till Sverige senare i livet komma i arbete, hur man ska låta min ungdomsgeneration kunna få ett första jobb. Mm. Det är viktiga frågor. Men märks det att det är ett annat styre? Wow. Kan man säga det? Här blåser det till. Ja, men det tycker jag märks och kommer nog börja märkas ännu mer, framförallt för min ungdomsgeneration. Wow, nu blåser det jättemycket här. Det stormar i politiken och det stormar vad det gäller vädret också. Och jag tror det kommer märkas min ungdomsgeneration väldigt mycket kopplat till att det som den här regeringen nu har aviserat att de ska göra, det är att höja skatterna på ungas jobb med 16 miljarder kronor. Det är den största skattehöjningen som någonsin har riktats i ett slag mot en utvald generation i svensk politik. Och så säger Socialdemokraterna att nej, men nu ska vi satsa på ungas jobb. De sätter ett jobbmål till 2020 eller ett arbetslöshetsmål till 2020. Och hela satsningen går ut på att de ska ta 16 miljarder från ungas jobb och satsa 1,5 miljarder. Om jag skulle ta 100 kronor från dig och ge tillbaka dig 10 kronor, då skulle inte du ha fått 10 kronor utan du skulle ha blivit av med 90 kronor. Du, kritiken mot decemberöverenskommelsen växer inom partiet. Många tycker att man helt ska bryta det här. Vad tycker ni inom MUF? Nej, jag tycker inte man ska bryta decemberöverenskommelsen. Däremot så kan jag tycka att en överenskommelse måste ju vårdas av båda parterna. Och beroende på hur Stefan Löfven agerar och om Stefan Löfven agerar som att han styr en regering som faktiskt hade majoritet i kammaren och visar liksom allt för mycket av löftesvek, allt för mycket av en maktfullkomlighet, så blir ju frågan, kommer den här överenskommelsen att kunna hålla? Men jag tycker att decemberöverenskommelsen är viktig för att kunna möjliggöra för i det här fallet alliansen att vi en valseger 2018 kunna regera Sverige. Många säger att det här har ju gett luft under vingarna då för Sverigedemokraterna och lett till att de går så bra i opinionen. Men det var ju ingen hemlighet att Moderaterna hade meddelat att vi inte skulle samarbeta med Sverigedemokraterna. Det sa vi innan valet och vi har sagt det efter valet, så att det är ingen nyhet i svensk politik. Men vad säger de att strömningen inom partiet, att det finns många de som tycker att man faktiskt ska bryta decemberöverenskommelsen och kanske sträcka ut en hand mot Sverigedemokraterna?
Jag uppfattar inte riktigt vad liksom, de som vill överge decemberöverenskommelsen. Jag har svårt att se en samlad kritisk massa. Det är lite olika. Man tycker man ska göra det av den anledningen eller av den anledningen eller av en tredje anledning. Men Moderaterna, jag förstår inte heller riktigt varför så många, men en del företrädare i mitt parti och framförallt människor är liksom opinionsbildare. Är så fascinerad av ett annat politiskt parti än det parti som man kanske sympatiserar med eller är medlemmar i. Det är väldigt konstigt att, att så många känner att man ska prata så mycket om Sverigedemokraterna. Mm. Elinor Eriksson, hur tacklar ni Sverigedemokraternas framgångar? Hur ser du på det? Ja, det där är ju en stor och komplex fråga som man funderar på varje dag. Vad funkar egentligen för att mota de här åsikterna. Jag tror att vi behöver också se skillnader i politiken. Jag tror att det behöver finnas ett tydligt höger- och vänsteralternativ. För att en vanlig kritik från de som röstar på Sverigedemokraterna är ju att alla politiker låter likadant. Spelar ingen roll om det sitter moderater eller sossar i debattstudierna. Men vi har ju stora skillnader i politiken också. Jag tror att vi ska ha klassiska debatter om skattesänkning mot välfärd och sådär. Men Sverigedemokraterna säger ju ofta det. De lanserar sig som det enda oppositionspartiet. Decemberöverenskommelsen, håller du med om att det kan vara så att just den här överenskommelsen är den som faktiskt lett till att Sverigedemokraterna fått de här framgångarna? Nej, det skulle jag inte säga, utan jag skulle ju säga att innan decemberöverenskommelsen så försökte Sverigedemokraterna ta hela riksdagen gissla, och det var vi alla andra då överens om att så beter man sig inte i ett politiskt klimat. Sen klart de får lite då vatten på sin kvarn och säger åh kolla nu vad odemokratiskt vi blir behandlade, men det är ju inte så att ett parti som har inte ens 20% i opinionen brukar få sätta villkoren för hela den ekonomiska politiken. Det fick inte vi när vi var i opposition heller, då fick inte vi fälla eran budget. Det var också rimligt. Mm. Hörrni, om vi ska prata lite framtid. Vart är du om 10 år, Asmus, som du får hoppas? Inte här hoppas jag, på någon varm plats där man kan sola och bada. Men tänker du dig en politisk karriär även framöver? Nej, jag tycker att det är väldigt kul att vara ungdomsförbundsordförande och tänker att jag gör det och sen så påverkar jag så mycket jag kan och sen hoppas jag att jag kan göra någonting annat. Så du vill göra något helt annat än politik? Ja, jag skulle faktiskt vilja bli historiker. Mm. Jag har pluggat det innan. Ja. Historia och ekonomi är det du har pluggat, va? Mm. Stämmer. Du kan inte tänka dig att bli finansminister om du skulle få frågan i en borgerlig regering? Nej, det tror jag finns bättre och mer lämpade personer än jag. Okej. Okay. Elinor, hur ser du på din framtid? Jag har pluggat till psykolog innan jag blev politiker på heltid. Men jag är inte färdig så där som många av oss som kämpar med en del som är kvar. Så det tänker jag att jag ska ta tag i. Sen om jag kommer jobba som det eller inte, det vet jag inte. Jag skulle gärna vilja vara någonstans där jag känner att det händer. Sen, men en politisk karriär då? Ja, för jag tycker ju att politiken är bland det mest stimulerande man kan hålla på med. Sen då om man gör det egenskap av förtroendevald eller tjänsteman eller i sin civilsamhällesorganisation, det är ganska öppet. Men att få jobba med politik och förändring, det skulle jag gärna göra på ett eller annat sätt. Men är det viktigt, tycker ni, att man gör andra saker också än att bara göra en politisk karriär? Att finnas på andra arenor. Jag tycker att det är viktigt att aldrig bli beroende av politiken och tro att det är det enda som ska försörja en eller bära fram en. Människor som har det så tror jag blir väldigt fega som makthavare. Jag hoppas att alla har ett sånt där dra åt skogen kapital så att de, om de känner att de inte kan ställa upp på principer längre, vill jag göra något annat. Om man ska ha det så kan man inte hålla på att höja skatterna så mycket som den här regeringen gör. Skatter, det är en fråga där ni ligger långt ifrån i alla fall, så kan man säga. Det är också kapital, va? Mm. Till sist, om du skulle välja, Rasmus, din största förebild inom politiken, vem är det? Svår fråga. Det finns väldigt många som jag tycker är värda att beundra. Jag tyckte att Fredrik Reinfeldt var väldigt duktig när han var statsminister, men det är ganska uppenbart att jag säger det. Andra stora... Bättre än Anna Kinberg Batra. Fredrik satt ju längre och Fredrik har ju avgått, så nu är det ju alla som är bäst. Men Fredrik var en förebild och det är ett tråkigt svar, men jag säger nog det. Mm. Elinor? Jag har också många olika favoriter, men Jens Stoltenberg blev för mig en stor förebild efter attacken på Utöja 22 juli och hur han stod upp för sitt land och för principer om öppenhet och demokrati. Så han vågade visa känslor också. Han vågade visa känslor och han var en väldigt mänsklig politiker. Så ja, jag väljer honom.